Då kör vi! Hej Vidar! Hej! Välkommen! Tack så mycket! Äntligen! Ja, jag är bara 30 minuter sen. Du har stått och väntat på mig. Och det har jag bett om ursäkt om, jag hade tagit fel på tiden. Men jag är så glad att du är här idag. Du mailade ju mig. Yes. Varför? Berätta. Egentligen så är det koncept helt enkelt. Och så tänkte jag att jag kör igenom Marie i stället helt enkelt. Så sa jag att min story borde finnas här också. Liksom. Jag vet ju själv att det är många som alltid har frågor om alltså när de kommer träffa mig. Mm. Och många vågar inte ställa frågor. Mm. För att de är då att de ska liksom förlämpa mig eller vad som helst. Mm. Vilket jag kan förstå, men så har vi då också frågat bara allmänt bara. Mm. Så fråga bara egentligen, men nu kör vi här istället, tänker jag. Nu kör vi här istället. Precis, välkomna till ett nytt avsnitt av Frågor du inte vågar ställa till. Idag så har vi vidare här och jag har bett er ställa era frågor på Instagram och jag kan säga att det har kommit in så mycket fina frågor. De är väldigt nyfikna och det handlar nog mest om, det är precis som du säger, man är så rädd att förolämpa, vad är rätt att ställa, vad är fel, kan man formulera sig fel, vågar man fråga, vågar man inte fråga, man vill hjälpa till men man vågar inte. Ja, så det är precis det vi ska prata om idag. Jag har tagit fram några frågor som jag tänkte att du skulle få svara på och sen så vill jag ju liksom höra din historia. Alltså du har ju liksom grottor, vart var du någonstans? Brasilien. Yes. Och du har liksom gjort så mycket grejer. Ja. Som jag vill veta. Jag har försökt att, alltså som jag ser på det så, att rullstol för mig är bara, det spelar liksom ingen roll. För mig är det bara ett sätt att liksom, om det kommer upp hinder så försöker jag hitta en väg och gå runt det bara. Gå runt det. För att alltså, inte allting, men 99% saken går att lösa oavsett. Mm. Jag kan bara ta ett exempel. Jag var i Sydafrika så såg jag att man kunde hoppa skydive. Jag har ju alltså en nedsatt muskelstyrka. Vilket gör att när man hoppar skydive så vet man. När man följer ut själva fallskärmen, då blir det dryck liksom. Precis. Och i det drycket hade jag brutit nacken ifall jag inte hade någon typ av hjälp. Mm. Så för att inte jag skulle dö när jag hoppar skydive så köpte jag en så här en nackkrage, vet du. Mm. Så folk har en brutit nacken liksom. Jag gick till sjukhus och köpte samma. Sen på mig sån och så hoppas jag det. Var det som du hade tänkt dig? Ja, det var skitkul. Visst. Visst. Det var så jävla att det är en kick. Så det. Har du gjort det fler gånger? Inte än, men det kommer ske. Du ska göra det. Nu sitter jag där på motiv på att köra bungee jump set. Åh, det skulle jag aldrig göra. Jag vågar inte. Hur vågar du det? Alltså, jag har alltid varit en liten vad det är en junk. Så. Du är inte höjdrädd kanske? Eller? Ja, jag höjde, men det är bara ännu mer spännande. Ja, fy! Fy! Gud, vad spännande. Men du har ju verkligen en historia som behöver berättas. Och jag tycker det är helt fantastiskt att du är här idag. Och jag tycker att vi ska börja svara på de här frågorna som följarna har ställt. Yes! Are you ready? Jag är redo. Okej. Det finns ju en fråga som många har ställt. Och det är ju såklart, hur hamnade du i rullstol och har du alltid varit rullstolsburen? Så här, att jag är egentligen bara skitlat. Så jag orkar bara inte gå i trappor och sånt. Exakt. Det är därför jag sitter i rullstol. Ja, precis. Nej, men det är that's it. Nästa fråga. Nej, men jag föddes faktiskt med en sjukdom som heter spinal muskelatrofi. Mm-hmm. Det är egentligen en nervsjukdom som påverkar muskelstyrkan. Okej. Okay. Så i slutändan så, när du tränar dina muskler så får du hjärnsignaler som säger till att man ska bygga upp sig. Mina signaler funkar rätt såhär pretty shit liksom. Mm. Så att det skickas väldigt få signaler och därför är det väldigt mycket svårare att bygga muskler. Okay. Så att det egentligen är det som det är. Min sjukdom är inte nedsatt muskelstyrka i hela kroppen så kan man säga. Så då har du suttit i rullstol så länge? Jag fick en rullstol när jag var 3 ungefär tror jag. 10? 3. 3? 3? Okej. Det var då min sjukdom liksom upptäcktes, som man säger så. Mm. Man märker inte så skillnad på en bebis med lite mer eller lite mindre muskler. Liksom. Precis. Det är först när jag började inte krypa. Liksom. Mm, nej. Jag tänkte att det är kanske någonting som inte funkar som ska vara. Mm. Och då gick man till sjukhuset och sen så tog jag lite tester och så kom man på att hitta det här. Liksom. Mm. Minns du tiden, liksom första tiden i rullstol? Det jag minns framförallt är att min lillebror Sander är ansiktet. Han är syskon! Vi är syskon. Jaha! Han är 2 år yngre än mig. Okej! Okay. Åh, det fattar inte jag. Vad roligt. Det jag minns mest är att han var jätteavundsjuk. Ja. På att inte han fick ha rullstol. Åh,
gud vad det var roligt. Kunde du liksom känna så här, kunde du typ låna den och bara ibland nu vill jag åka lite. Ja. För vi har en i familjen som också sitter i rullstol och det är min, nu ska vi se vad blir det. Typ mosters, fasters och man och allt det där. Någon släkting. Någon, precis. Och då sitter han i rullstol och när vi var där när vi var yngre så snodde jag alltid den för han hade alltid en extra. Precis. Och då så raceade vi och tävlade och jag kunde se och jag kunde sova kvar. Jag kunde vara i den i 24 timmar om dygnet. Jag tyckte det var jättekul och jag ville också verkligen liksom åka runt och jag minns det så väl. Jag vet att jag hade två rullstolar förut. Mm. Och då när jag kom så över så körde vi rullstols rugby. Krockade in varandra i rullstolen och så tog man boll till hans rummet. Typ. Ja. Alla hade skitont efter mig. Krockat överallt och fick ramla ur rullstolen. Alltså jag dör. Men har det alltid varit självklart? Har du hjälpt Vida liksom hela livet? Eller hur? Ja, det har det blivit. Det har alltid varit lite som assistent. Genom hela. Men det blir ju det att man är... Det blir liksom hjälper till den som är närmast och hjälper till. Liksom. Precis. Det blir mer automatiskt liksom. Ja. Det tycker jag är jättefint. Att ni ställer upp för varandra. Och det är ju också självklart. Sen är det också, ja, det känns ju självklart. Vi är extremt nära också som det är. Men ni hänger hela tiden typ då? Ni gör ju allting tillsammans. Ja, men alltså, vi är ute och festar tillsammans. Allting, så det blir liksom automatiskt att man... Ja, vad kul. Gud vad roligt. Ja, sen... Ja, ni firar sig väldigt snart. Han var med på min studentvecka. Ja. Jag fixade fejkdejt i honom. Och så tog jag en studentmössa som så här, tror jag var pappas gamla någonting. Fyra. Vad roligt. Jag satte på den fina. Fan var det då? 16 eller något sånt? 16. För du är 16. 2 år yngre än vi där. Ja. Ja, precis. Jag är 21 nu. 21 och då är du 19. Ja, och du var 18. Ja, vad fint. Hur ofta får du konstiga blickar av folk? Alltså... Är det något jag skulle du har... säga så att många försöker liksom undvika att visa det så. Men samtidigt, jag förstår ju också. Det är inte varje dag man ser att man sitter ute. Liksom. Det är inget konstigt att folk tittar. Liksom. Så jag blir liksom inte arg eller sånt för att de tittar lite extra. Så. Mm. Vad blir du arg över då? Jag skulle säga att det är när folk förutsätter saker. För att det är en sak att se att jag sitter i rullstol. Det är en annan sak att förutsätta en hel rad andra saker bara för att jag sitter i rullstol. Mm. För att rullstolen i sig betyder egentligen ingenting. Det betyder bara att det är en kille i rullstol. Det betyder inte att det är en kille i rullstol. Då måste han ha det här. Mm. Så jag har varit med om att folk kommer fram och pratar bebisspråk med mig. Liksom. Nej. Och jag liksom, men vad fan. Jag svarar normalt och de fortsätter prata bebisspråk. Nej. Vad i helvete. Min lillebror har en sjukdom som heter alopecia och det innebär att han tappar hår. Ja, och hans hårsäckar vilar då, de växer inte ut som våra. Och då kan det vara att han tappar allt, alltså inte har bryn eller fransar, det går i perioder. Då var det en period där han hade tappat allt och det var samma sak. Och då var han ganska ung och folk stirrade och kom liksom fram och var direkt så här: åh, har du cancer? Och han bara, nej. Och det, jag kan tänka mig, det är så att folk antar, du frågar inte och sen pratar man över huvudet och precis. Pratar med mina föräldrar och han bara, men jag står här, jag kan svara på frågan själv. Och sånt kunde göra mig jättearg. Ja, men det är också precis det du sa, prata med mina föräldrar så att när jag varit ute, bara, fan vet jag, matbutik, vad som helst. Mm. Istället för att fråga mig frågan som föräldrar, fan jag står precis bredvid dig där. Liksom. Jag hör vad du säger ja. Och jag kommer svara dig. Och då svarar du på käften. Att bli behandlad annorlunda måste vara tufft. Vad önskar du att folk inte gjorde i mötet? Det var vi pratade lite om nu då. Att inte prata över dig. Och inte prata bebisspråk. Jag skulle framförallt bara säga att. Inte anta någonting för början. Liksom. Mm. Att man bara förutsätter för början. Att alla är som vem som helst. Liksom. Mm. Och jag menar så om du ska hälsa på mig. Och så säger hej. Och jag säger. Jag är flygplan. Då kanske man kan liksom anpassa. Okej, han kanske inte är helt. Med liksom. Mm. Men jag brukar inte svara som han säger då. Nej. Så att, bara inte anta någonting. Bara inte anta och fråga kanske? Ja, eller? Har jag en fråga bara. Ja. Mm. Det, alltså, jag vet, det är jättemånga som istället för att fråga saker så förutsätter man att det är på ett eller annat sätt. Och då är det mycket enkelt att bara liksom, fråga rakt ut. Är det här något problem? Är det här inte problem? Mm. Kan så, du göra det här? Kan precis. Du inte göra det här? Liksom. Ja. Och sen tror jag att det har med ålder att göra också. Att de som är yngre kanske inte vågar. De vet inte hur de ska bemöta det. Och det blir bara fel. Jag vet inte om det är någonting man pratar om med sina föräldrar hemma. Hur man ska bemöta människor i rullstol. Alltså det känns inte heller så. Det är lätt att det blir fel. Och man menar inget illa. Men det jag tänker i alla fall det är att jag frågar hellre. Finns det någonting jag kan göra? Vad funkar för dig? Kan jag underlätta på något sätt?
funkar det här, funkar inte det här. Precis. Mm. Det är helt rätt. Alltså det, är bara, det är bara, som vi vet, det är bara frågor. Liksom. För det, det är det enda sättet att få veta liksom, vad som exakt funkar inte. Det är det enda sättet att veta. Fråga. Om du fick leva en hel dag med friska ben och allt möjligt, hur hade dagen sett ut? Vad hade du velat göra? Men jag känner lite såhär, det var ju precis det du sa, du gör ju liksom allting alltså, ändå. Jag skulle precis säga, alltså, jag lever ju mer eller mindre som oavsett. För min del så ska det så inte vara ett hinder. Alltså jag har gjort allt jag vill göra ändå. Stå upp och pissa kanske. Precis. Men, kan inte exakt. Men du har gjort mer än människor som inte sitter i rullstol. Alltså, hoppa fallskärm och dyker i grottor i Brasilien. Vad var det mer du hade gjort? Jag var i Australien och stora barriärrevet och dykt där. Och just det. Sydafrika var jag sist i 3 månader i Sydafrika. Wow. Det var kul. Nej, jag tänkte på haj när vi var och tittade på hajbitar. Ja, det är just det där i så här. Usch, i haj och haja runt. Ja. Och fy fan, det skulle jag aldrig våga göra. Det skulle jag aldrig våga göra. Hur var det läskigt? Det måste vara jätteläskigt. Kom de jättenära? Typ bland... Alltså det är en av mina absolut största mardrömmar. Men för ibland när man tittar på film och sånt, då ser man ju att de liksom knockar buren. Ja. Gjorde de det? Typ, kan man alltså vara där och dunka med huvudet liksom. Usch! Hur... Vem gör det frivilligt? Fast ska jag säga som hoppar fallskärm 2 gånger. Och bungee jump pratar också om det. Där förstår jag absolut. Ja, det är nästa mål. Så stå upp och pissa då. Ja, yeah. Det var det som stå upp och pissa. Stå upp och pissa. Hur fan hjälper butiken med en grej han inte når medan han sitter? Alltså, det är ganska enkelt svar egentligen på. Jag frågar, jag ber bara om hjälp helt enkelt. Är det någon som står i hyran bredvid? Kan du plocka ner åt mig? Mm. Alltså, jag är inte så rädd för att prata med folk så att vi liksom... Jag frågar vem som helst bara för att det behövs. Ja. Och sen har jag med mig någon, min brorsa eller kompisar så tar jag bara dem ner åt mig liksom. Självklart. Det ska inte vara några konstigheter. Alltså och be om hjälp och hjälpa någon i affären. Alltså. Nej, alltså folk är inte. Folk är trevliga, men de är inte. Ja. Så enkelt var det. Men det vore ju asnice om affärerna liksom gjorde så att typ som i sån här... Vad heter det när man trycker in såna maskiner och så ramlar det ner någonting? Ja, så vending machine. Ja, vending machine eller vad det heter. Ja, och så liksom antingen får den liksom hissas ner eller så får den liksom, kanske i framtiden. Kanske i framtiden. Det vore något. Det finns faktiskt sådana anpassningar för man kan ha i hemmet så. Mm. Så hela skåp och allting åker ner till ja. Samma nivå liksom. Har du så hemma? Då har jag inte hemma. Jag har hyrlägenhet så att det... Kanske i framtiden. När jag köper lägenhet då ja. Kanske. Då ska det vara känns jätte... Jag har svårt att sätta in i en hyrlägenhet. Ja, jag skulle också gjort samma. Bygga om mer skit. Ja, exakt. Och sen får det vara kvar ja. Alltså när du går. Hur åker vi där flygplan? Det här var också en fråga som var väldigt återkommande. Alltså flygplan är egentligen... Det är en ganska enkel procedur egentligen. Jag åker dit med min rullstol till flygplanet. Mm-hmm. Sen har de en som är väldigt små rullstol som får plats i. Gången brukar vara svintrånga, vet du. Mm. Alltså det är ju typ så. Ja, precis. Så man hoppar över till den rullstolen, sen kör de in till platsen. Hoppar över till platsen bara. Sen brukar de ta den här rullstolen, den ställer de i... Du vet där flygvärdinen brukar sitta. Ja. Typ precis bredvid där brukar ställa rullstolen. Den här lilla rullstolen då? Är min rullstol som rullstol. Jag tar med utifrån. Ah, okej. Okay. Mm. Är det den här då? Den här, eller jag har ju samma nöd också. Ja, yes. Förut fick man inte flyga med såna här rullstolar. Okej. Okay. För att det var så här... Batteriet kunde man använda till bomben och sånt. Så. Ja, för det var ju precis det du tänkte på. Ja, exakt. Jag vet aldrig. Ja, exakt. Precis, och då får du hjälp tillbaka till den lilla rullstolen. Precis. Förbi gången. Man kör samma procedur tillbaka sen. Tillbaka sen. Jättesmidigt. Lättare man kanske tror, men... Ja. Sitter du hellre längst in i mitten eller längst ut? Fönster. Ja, jag med. Alltid fönster. Jag med. Jag undrar om Vidar har känt skillnad i bemötande beroende på vart i världen han varit. Och det tycker jag är väldigt spännande, för du har ju rest en del. Tell us, berätta. Är vi svenskar jävligt stela och tråkiga? Alltså det är kanske största skillnaden att folk är ju ganska tysta överlag i Sverige. Mm. Så att det kommer inte fram så mycket folk liksom. De kommer inte fram och bara prata och fråga saker. Det är mer den här, lite titta på avstånd. Så här, så. Typiskt svensk. Precis. Ja. Det känns som att svenska kan göra så mycket stelare än vad det behöver vara. För att svenskar är ganska stela. Ja, men om du har ju rest runt lite, har du varit i något land där det verkligen har varit annorlunda? Jag skulle säga USA tror jag. Ja, okej. Okay. Mest bara för att folk i USA är så jävla sociala. Mm. Så massa, här i Sverige man pratar på busshållplatsen. Tror man att man är psykfall ungefär. Mm. I USA det är normalt man gör det. Man bara pratar med folk liksom. Jag tycker det är helt sjukt.
Helt sjukt att det är så. Ja, då är det ju USA du ska flytta till. Kom in här. Lillbrorsan. När ni kom hit idag så förstod jag att du hade fått hjälp, men jag fattade inte att ni var syskon. Men nu när ni säger det så ser jag ju det. Ja, vi är rätt lika. Ganska lika. Här har vi Vidar. Tvillingar. Tvillingar? Ja, men det är två år. Det är vi inte, men... Nej, det är inte, för du är två år yngre. Ja. Och du heter? Sander. Sander och Vidar. Och du var född vilket år? 01. Och du var född 03. Ja. Fattar. Och det är en självklarhet att familjen ska ta hand om varandra, men jag fattar inte det när du kom, så jag blev bara jätteglad. Du bara, jag är så jävla trött på. Eller vem är det som är trött på vem? Det kan vara lite åt båda håll, tror jag. Ja, jag fattar det. Nej, men vi har varit kul tillsammans, tror jag. Bada med hajar och sådär bara. Ja. Men var du också med och hoppade fan själv? Ja, men då var jag inte upp, kan man vara då 11-12. Och du hoppade? Ja, det var väl något sånt där. Jag tror det. Åh, herregud. Det finns en liten provision som folk har namn då. Vill du bo någon annanstans än i Sverige? Alltså, på vintern vill jag bo utomlands. Jag har för jag hatar vinter. Ja, men, och det är ju typ nu. Ja. Så när drar vi? Och vart skulle du vilja bo under vinterhalvåret? Antingen... Skulle du säga Spanien där? Skulle du säga Spanien? Åh, oh, yes, jag älskar Spanien. Det är det Hawaii. Ah, har du varit på Hawaii? Ja. Oj, dit skulle jag verkligen vilja åka. Det är skitfrivet nu. Jäklar. Hur länge var du där? En månad, tror jag. Jag är jätteavundsjuk. Det är åsna, såhär. Och det är perfekt väder också. Det är såhär 25 ständigt, liksom. Ja, jag ska åka dit. Jag vill ha alla dina tipsen. Finns det något du verkligen vill göra men inte kan på grund av din situation? Och det har vi också redan pratat om lite grann. Det är ju stort på pizza. Ja, det är det. Är något annat du tänker på? Nej, faktiskt inte. Jag var lite inne på det förut också, att det mesta liksom, man, det går att göra nästan allting, men kanske lite anpassat. Mm. Så att jag liksom, jag kan ta exempel när jag gick i skolan. Alla ville köra fotboll liksom, man gick på så här 5 och 6. Mm. Varenda kille körde fotboll. Jag kan inte köra fotboll på det sättet, men istället så var jag målis. Så, skitbra. Så tog mål, eller bollar med rullstolen och ibland med huvudet också, men... Men vidare, jag tycker du har en sjukt härlig inställning till livet. Har du träffat någon annan i rullstol som absolut inte har haft det? Där du känner så här, vad fan? Kan du alltså, tänka lite, att, alltid, har han alltid haft sån här inställning? Ja, det skulle jag nog säga. Det har kanske varit små perioder där det inte varit lika roligt. Men nej, alltså det har alltid varit väldigt positiv och förvånansvärt positiv. Ofta får man tänka själv, alltså nu... Nu blev han irriterad av det där liksom, det, han måste ju märka samma som jag gjorde. Ja, det är du som är irriterad. Vad han säger liksom. Men ibland så känner jag mig liksom, kan ju bli lite... Man vill ju helst inte bli irriterad för någon för att det blir lite fel. Men eftersom du är hans brorsa så blir det lite så här. Jag känner mig... Hon köpte mucka inte, fattar du? Lite samma. För det mesta så... Eftersom det finns situationer som man liksom blir irriterad och sånt. Men man får lite fuckigt alltså, inställning också. Det spelar ingen roll liksom, vad fan spelar. Ja. Mm. Alltså, jag tänker inte att den här stubben som gör det här skitdåliga skämtet och säger, fan vet jag, Stephen Hawking, är det någon som kallar mig Stephen Hawking? Baka lyggen, det är såhär, okej, sure. Jag kommer in på fest. Ja, det är sådana visst. Det känns jag blir mig inte i fest. Ja, känns det bättre för dig ut med då? För ni kommer inte träffas igen ändå liksom. Nej, jag kommer inte träffa honom igen, men jag får inte liksom någon speciell uppfattning av honom överhuvudtaget eller vad som helst. Man får bara inte bry sig om sådana saker. Nej. Det är klart att man skulle välja och bli förbannad för allting. Skulle kunna ge förbannad hela tiden också. Men... Vad är det för liv då? Om man går runt och precis, är irriterad och arg hela tiden. Jag tycker du har en ascool inställning. Jag tycker du är skitcool. Och det är fler som borde tänka som du. Att liksom så här, inte se hindret i sig. Utan hur ska jag ta mig förbi det här nu? Precis. Vilka var jag för möjligheter? Det är något som jag tycker väldigt många borde faktiskt tänka på för att... Det är så jävla ofta här folk klagar på det som deras liv. Och du bara håller käften. Det är liksom, alltså, du ser bara problemet liksom. Mm. Gör någonting åt det, det är inte så jävla svårt. Det handlar bara om att försöka göra någonting åt det. Jävla stjärna du är. Vi har några frågor kvar. Yes. Jag kan ta lite paus. Jag har faktiskt förberett en överraskning. Va? Ja. Har du? Jag... Är det sant? Jag jobbar som konstnär. Alltså jag jobbar ofta ihop med folk som dig och artister och sånt som gör. Skivomslag och merch och så vidare. Jag tänkte att kan jag alltså presenta dig? Nej men, Vidar, vad har du i kikan nu? What? Men gud! Tack!
Nej! Åh gud, vad fin! Har du gjort den här? Ja. Wow! Du, vad duktig du är! Tack. Han skelar exakt så där. Ja. Tack så jättemycket! Jag blir jätteglad! Kolla! Hallå, du var ju jättegrym! Hur lång tid tog den här att göra? Fast det där är en svår fråga. Jag räknar faktiskt inte tiden på det. Du bara kör. Jag kör med. Jag älskar den. Jag vill inte betala så jag kör med. Jag älskar den. Tack så jättemycket. Wow. Jäklar vad grym du är. Jag hoppas att Gino hinner komma hit så du får se han på riktigt också. Ja, absolut. Åh, tack. Den var jättefin. Den här ska jag ta på. Vi tror jag tar på mig den nu på en gång. Jag tar på mig den direkt. Åh, den var jättefin. Den matchar min tur. Den matchar i färgen. Vad tycker du? Perfekt. Vad tycker ni? Fin, va? Märker du att det påverkar vilka som väljer att dejta dig? Dejtar du? Berätta. Jag skulle säga ja, på sätt och vis. Det är liksom, det är väldigt individuellt, ska jag säga. Det finns liksom ingen så här trend att de här gör det, de här gör det inte. Det är bara helt från person till person. Mm. Så jag brukar bara vara helt öppen och ärlig med att säga att jag sitter ute och liksom, that's it. Mm. Och sen så... Take it or leave it, bitch. Typ. Alltså, bryr man sig så bryr man sig, bryr man sig inte så bryr man sig inte. Mm. Och det är väl, det är klart att det är tråkigt när folk bryr sig, men det är konstigt heller liksom. Det beror på vad man tycker är som är viktigt. Mm. Och det, jag ska inte klaga, det är väldigt mycket ändå. Vad söker du hos en partner då? Välkomna till Vidars dating. Det bara kommer forsa in här sen. Men vad söker du hos en person då? Alltså, för att inte vara för ytliga så kör vi på personlighet här. Okej. Okay. Behöver inte gå in på utseende grejer för det. Mm. Men drar du till brunetter eller blondiner? Alltså jag är så... Är blandat? Det är så jäkla olika alltså. Ja. Ja, det är så all over alltså. Ja. Det är väldigt brett. Ja, men personlighet då? Och intresse? Personlighet skulle jag säga. Lättare ska jag att kan prata om allting. Mm. Det är väldigt viktigt för mig att man kan prata om allting. För att jag själv så jag säger precis vad jag tänker jämt. Så ja, det, men det du kunna, känns som att du gör det. Ja, och då måste man kunna tala också. Ja. Och ibland kan jag säga att det är dumma saker bara för att jag inte tänker på vad jag säger. Liksom. Då får jag inte ta för seriöst på det. Ja. Kul ju. Så det var det. En väldigt öppen person, det ska jag säga. Och vad skulle du vilja göra på en första dejt då? Vad tycker du är nice? Du bara hoppar alltså, fallskärm och simmar bland hajar. Alltså, jag är ju där att känna folk så att ska vi säga middag? Ja. Prata. Ja, jag med. Någon vin. Jag med. Där känner man liksom. Jätterätt. För där känner man också direkt så här, men gud, vi klickar inte alls i pratet. Precis. Eller så gör vi det. Gud vad kul. Jättekul. Då är Vidars nummer 07. Jättekul. Jag måste söka upp på Instagram istället. Ja, ni får söka upp på Instagram. Kan du göra några coola tricks med din rullstol? Undras du? Ska jag har råkat göra det en gång, par gånger. Råkat? Ja, jag, nu har jag våldtat så jag skrapar som fan. Har du, du har liksom vänt? Ja, jag har vänt flera gånger. Nej, men typ när det är halt under vintern då eller? Alltså en gång var bara brant backe. Alltså, när jag var mindre så fick mina kompisar köra med ljus ofta. Mm. Då sprang de med bil och köra. Så med köra, bil? Nej, jag sprang bredvid. Bredvid? Och så kör jag liksom full fart såhär. Och sen så har vi en brant backe. Så jag kan svänga full på. Jag kan svänga full rattsväng. Nej. Och sen full fart fram och så. Jag har voltat 3 varv. Och så når jag på backen, snurrar runt. Var det asfalt eller gräs? Det var asfalt. Oh, med grus. Åh oh, fy fan Vida. Så vi hela mitt face ut och köttfärs efter. Nej. Vi plockade grus i flera timmar. Kommer du ihåg det här? Jag kommer ihåg när jag kom hem från skolan och jag satt och såg ut som sånt. Men Vida. När jag var från 7 till 9 ungefär så gick vi på parkstad helt enkelt. Då hade mina kompisar jag som rastaktiviteter jag ofta. Så ställde vi den här, jag hade andra rullstol då. Mm. Som var lite större, där man, om man ställde den mot en vägg och så gasar man full fart. Så började jag liksom ryka och läcka liksom. Ja, såklart. Så började jag helt enkelt. Ja, det tyckte du var roligt. Ja, det var kul, då tyckte vi. Men en dag på vintern så var det så här, lite för kallt för att gå ut. Och då tänkte jag, istället för att sätta på sig jackor och gå ut så tänkte jag, kan vi köra inomhus istället då? I skolan. Oh my god. Så vi rökfyllde igen i nedervåningen. Nej! Var du också med då? Nej. Och sen kom en ner, först en lärare och började skrika. Sen kom 2, sen 3. Sen hela lärartimen stod och skrika. Och så luta bränt gummi i en vecka efter. Du bara, det var inte jag. Det var inte jag. Jag vet vad det konstigaste är? Ja. Jag fick inte en enda utskällning. Bara mina kompisar. För det sitter just då så. Såklart. Du slapp.
Du slapp undan. Men jag har en fråga vidare nu när vi ändå är inne på skolgången. Har det varit svårt för dig i skolan och med kompisar och så? Absolut inte. Nej. Alltså, i skolan så var ju, vad ska man säga, det är så tömt att säga. Men jag och mina kompisar var ju de här farliga killarna. Mm. Alltså de som stod ute och rökte och de hade några som hittade på skit helt enkelt. Mm. Jo, jag hörde det precis. Ja. Jag kom ihåg att jag brukade gå ut och sen så sålde från skåpet något sånt sak vi snappat sånt. Så. Det var också skitenkelt för min del. Mm. För jag satt och rustade så misstänkte ingen. Någonting som gick till närmaste butiken, proppade väskorna helt fulla. Jag dör och bara gömmer typ bakom henne. Vad hände på det? Ja. Alltså vi var så casual med det, så att ibland så la jag bokstaven liksom saker vid fötterna bara. Och så bara gick jag ut. För jag tänkte inte att kolla ändå. Nej. Och om de ser det kommer de tänka att man hade sagt innan. Ja. Han kommer inte slå ut. Jag sitter och står liksom. Du bara. Så att nej, jag hade inte problem överhuvudtaget med föräldrar. Och jag har alltid varit väldigt, väldigt, väldigt social av mig. Mm, ja men det är du faktiskt. Folk bryr sig inte om man sitter och står inte. Så det är man kul. Exakt. Och hänga med liksom. Exakt. Så är det. Jag tror att om man har svårt för kompisar så det är jobbigt såklart, men man får nog jobba på försöka alltså jobba på sin självsäkerhet. Om man har självsäkerhet spelar det ingen roll överhuvudtaget. Exakt. Finns det någonting du vill säga till någon som tittar på det här och kanske också sitter i rullstol? Alltså det är svårt för att alla situationer är så olika. Mm. Men jag skulle bara säga fuck it. Alltså skit i det. Lev som du vill ändå, det spelar ingen roll överhuvudtaget. Och se det inte som ett hinder? Nej, för det behöver inte vara ett hinder till. Mm. Mm. Det mesta handlar bara om hur man ser på saker. Alltså Vidar, jag är så glad att du har kommit hit idag. Känner du att du vill prata om någonting mer? Har jag väl missat något? Jag tror inte det. Alltså, jag tror att vi gått igenom det ganska mycket. Mm. Och jag är jättetacksam. Dels för att du har kommit hit och för att jag har fått en nice tisha. Tack så jättemycket för den. Har ni fler frågor till Vidar eller vill prata med honom så kommer jag lägga till hans Instagram här igen. Och det vill bara höra av sig, tänker jag. Absolut. Jag bara outar dig. Jag bara, det är bara att höra av sig. Och vill ni dejta så var det 0. Jättekul. DM, ni kan DM på Instagram. Har du Tinder eller? Ja, också. Du har? Ja, då kan ni kontakta vidare på Tinder också. Jättekul att du kom hit idag. Tack så jättemycket. Tack själv. Vi hörs hörni. Hej då.